Eita, nem está com o que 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 vinbechelé och så salt, sån här syltlök, ska vara syltlök. Så vi börjar, jag har hackat här lite grönsaker, morötter, kålrot och lite tre olika lökar. Ska vi göra? Jag har gul lök och jag har purjolök och jag har vitlök. Och så ska vi gåta till det för att få koka länge köttet så det blir härligt, härligt. Och som vi brukar säga, ju längre desto godare blir det ju. Och sen så ska vi ha lite, som han brukar säga, vi ska ha mycket smör också. Mycket smör och grädde. Men nu till allvaret. Medan jag fräser grönsakerna så ska jag skriva lite svamp som vi ska ha och sen så ska vi servera ris eller koka potatis. Vet inte riktigt än, men det blir gott hur som helst. Bägge delarna passar ju som till gryta, men nu börjar vi. Då börjar vi att fräsa grönsakerna. Kameramannen är inte med här. Så. Oljan är slut. Akut. Gudman har en reservdunk. Ska grönsakerna få fräsa som sagt var. Pannan ska bli varm. Smakerna ska få gifta till sig lite grann. Sen häver vi ner köttet och det får fräsa tillsammans med lite buljong. Och sen så kommer vi tillbaka när det är dags att smaka av. Sen ska det säkert koka lite till. Men vi hörs senare.